Hejsan, Tobbe här. Och nu ska jag göra det som många blir så in i bänken irriterade på. Men det gör ingenting. Jag har fått så mycket positiva och uppmuntrande kommentarer om det, så jag gör det i alla fall. Jag vill faktiskt slå ett slag för Xbot. Trading Xbot, det första i sitt slag som jag, Peter Nilsson, Johnny Torssell och Johan Hellström kommer hålla i Stockholm på Marriott Hotel den 22 september. Och under ganska lång tid här nu så har vi hållit på och förfinat och förbättrat och faktiskt kommit fram med en helt ny strategi som jag har haft mycket stor hjälp av Peter Nilsson och Johan Hellström på E2 Trading som har hjälpt mig att verifiera och ta fram en riktigt, riktigt bra strategi som jag har kallat för Winning Trading 2.0. Den har vissa likheter med den gamla strategin så tillvida att man använder ett börsklimat. Men den stora finessen med den här daytrading-strategin är att den är uppbyggd i skikt. Och de här skikten gör att man, beroende på vad man vill lägga på då av de här skikten, så blir det naturligtvis färre. Det blir som filter, det blir färre och färre affärer, men avkastningen per affär blir högre och högre. I den modellen som jag kommer att presentera som en baseline, och jag kommer bara att presentera den på det här Trading Xbot. De vanliga kurserna jag har så kommer jag lägga till en extra dag och som kommer ligga på 5,5. Men hela Xbot kan man gå för 4,9. Och då får man även ta del av de här strategierna som Johan och Peter och även Johnny Torssell kommer att presentera. Det är ett otroligt prisvärt expo. Många traders, mycket mingel och ja, riktigt, riktigt spännande. Den här strategin ger i snitt 0, nu har vi kört den på 2 år, på 3 år och alla affärer. Och då har vi tagit alltså alla affärer som blir på OMXS30-aktierna trots att vissa av de här aktierna då inte alls är lämpade för den här strategin. Och hade man eliminerat de aktierna så hade resultatet blivit ännu bättre. Men för att visa styrkan i strategin så har vi kört på alla aktierna och tagit alla affärer som överhuvudtaget effektueras då. Och de här sista 2 åren så har det blivit ungefär 1400 affärer i den baseline-strategin. Där varje affär har gett ungefär 0,45% avkastning. Inte ungefär, rätt så exakt faktiskt. Ja, för er som förstår vad det här innebär så vet ni att det är ett grymt resultat på daytrading basis. Ni som inte förstår det, ni ska inte syssla med daytrading och swingtrading kan jag säga. Men det här är ett imponerande resultat. 63% sit-rate är det. Och det bygger på 2 års statistik. Vi har statistik tillbaks 3 år. Problemet är bara att den datat som finns 3 år tillbaks är inte tillräckligt tillförlitligt. Jag tycker ni ska gå på Xbot. Det kommer ni kommer träffa, som sagt, mycket intressant folk. Och det är alldeles, alldeles, alldeles för billigt kan jag tala om. Den här Xbot skulle kosta mycket, mycket mer, men vi vill ha mycket folk. Det är orsaken till varför det är så billigt. Okej, nog om det. Om vi tittar på S&P 500 så kan vi konstatera att det var relativt små rörelser igår. Vi ser att indexet pendlade upp mot 1387 som högst. Och den lägsta noteringen innan stängningen då, den var 1380. Sen fick vi ett rätt så rejält nedställ i den sista kursstapeln då. Och indexet stängde på absolut dagslägsta, ser vi här uppe då. Men samtidigt så tycker jag inte att den här, även om det naturligtvis var en negativ kursstapel och vi ser att den stängde på absolut dagslägsta, men jag tycker ändå inte, i alla fall inte än så länge, så tycker jag att det här är snarare ett styrketecken än ett svaghetstecken, att inte rekylen, trots att gummisnoden har varit så hårt spänd, att rekylen inte har blivit större än vad den har blivit än så länge då. Vi har ju ett viktigt stödområde här nere kring 1360 och ner mot 50 dagars medelvärde här nere någonstans vid 1340.
Här har vi ett viktigt stödområde och jag har ju förväntat mig att vi skulle kunna få en, det är ju inte färdigt nu. Det kommer ju viktig statistik i eftermiddag. Fed kommer med räntebesked ikväll strax efter klockan 8. Och på fredag så kommer jobbstatistik för juli månad i USA. Och det är den viktigaste siffran för den här veckan. Och fram till dess kan jag tänka mig att det kan bli lite skvalpigt. Men som sagt, om vi tittar på den här Marubose-linjen på fredagens kursstapel då kring 1373. Så länge den nivån inte punkteras så ska vi nog vara beredda på att leta efter nya köpsignaler. Kanske redan idag eller morgon eller efter jobbstatistiken på fredag kanske. Men i vilket fall som helst, jag tycker det här ser ganska starkt ut. Och det mesta talar för att vi kan få rätt så vidare naturligtvis. Alltid en liten brasklapp för vad som händer i Europa. Nu satt ju Tyskland sig emot att ISM ska bli bank och köpa euro obligationer och så vidare då. Så att det uppfattas för negativt trots att det är ett sundhetstecken. Slipa den här Robin Hood-politiken att i princip varenda land kan få stöd för man inte sköter sin ekonomi. Men skit i det. Det här tycker jag tyder på styrka. Däremot så är det fortfarande så att i 60-minutersgrafen och i 15-minutersgrafen så ser vi att avståndet ner till MA200 fortfarande är ganska stort. Jag tycker inte att den här rekylen ser riktigt färdig ut. Men samtidigt är det så att den vänder upp innan de här nivåerna som jag pratar om. Så är det ju ett styrkebesked utav klass. Ja, det var OMX, eller det var inte alls, det var S&P 500. Om vi tittar på OMX S30 istället. Så kan vi konstatera att OMX nu befinner sig, som jag har sagt nu, någon dag då, det befinner sig i den här motståndsområdet som också är den matematiska målkursen av den här inverterade HS-formationen. Och det tog emot igår, men samtidigt så ledde det inte till någon rekyl, i alla fall inte igår, utan det var ganska tajt avvaktande handel inom den här regionen 10,71 ner till 10,61, någonting sånt här då. Vi kan se att det är väldigt små volymer. Vi ser att volymen är avtagande. Det är inte heller så konstigt. Vi ska vara beredda på att den positiva månadseffekten nu i slutet på veckan börjar klinga av då, lagom inför helgen och den här jobbstatistiken som kommer. Om vi tittar på gummisnoden då så kan vi konstatera att gummisnoden är uppe på extremt höga nivåer. När den kommer över 95 RSI 2 så anser jag att Eidax-grafen är extremt höga nivåer. Just det här utseendet, ni tycker säkert att jag är petig och fjantig och ser saker som man inte borde se. Men det gör ingenting. Erfarenheten visar ändå att just det här utseendet, och vad skiljer det utseendet från det? Jo, det som skiljer det utseendet från detta är att ni ser att här gick gummisnoden upp i en spets. Samma sak gäller för RSI i de flesta olika upplösningar då. Men när vi istället får den här så att säga avtagande rörelsen så här då, ungefär som vi hade här, så är det mycket mycket allvarligare, eller allvarligare, men större risk för en större sättning än vad det är när det bara är en sån här spets. Det brukar bara bli några dagar då. Vi får se, det är inte alls säkert att det blir så. Men som sagt, den positiva månadseffekten är på väg att närma sig sitt slut. Och sommarrallyt kanske är på väg att närma sig slutet. Jag vet inte. Men den viktigaste pusselbiten fattas. Vi har inte fått någon säljsignal. Och så länge indexet befinner sig ovanför primärtrenden, som dessutom är stigande ovanför den här stigande stödlinjen, så ska vi leta efter köpsignaler. Och dessutom om vi tittar på månadsdiagrammet då, så kan vi konstatera att OMX steg hela, ska vi se här. Ja, vi
gör sådär så ser vi. Jo, vi kan konstatera att vi för andra månaden i rad har fått en stängning ovanför den här turkosa linjen, alltså 12 månaders medelvärde. Och det är ju ett... en bekräftelse på att vi har en positiv långsiktig trend nu då. Och nu ska vi leta efter i första hand köppositioner på lång sikt. Men det finns en del orosmoment då, och ett av dem är att MACD. Så, MACD befinner sig fortfarande i sälj. Dock så håller MACD på att utmana nolllinjen här. Och om det visar sig att nolllinjen håller och vi får en köpsignal, då kan det bli en ganska häftig resa upp, och då ska det bli väldigt spännande att se om den här fallande motståndslinjen från maj som förbinder topparna från maj förra året och mars i år då. Om den motståndslinjen tas ut, då siktar vi på 11.26, 11.27 här uppe och 11.77, 11.83 har vi här uppe. Då är det de nivåerna. Eller så de tas ut, ja, då ser vi att om vi zoomar ut i diagrammen så ser vi att då är det ända hit upp till nästa motståndsnivå. Som sagt, vi ska hålla ett vakande öga på vad som händer här, för här kan bli väldigt spännande. Skulle det däremot visa sig att det här ändå är en falsk signal, som vi har haft flera stycken här nu den senaste tiden, det är ganska ovanligt, och det istället visar sig att MACD återfaller ner och punkterar nolllinjen, då är det precis tvärtom. Håller inte nolllinjen då är det neråt som gäller. Det är i alla fall ett spännande läge, kan man konstatera. Jag tror ju att, eller tror, med stor sannolikhet så ska vi ser här nu senaste 1, 2, 3, 4, 5, 6 dagarna här så har vi haft stigande kurser. 6 av 6 dagar har stängt på plus. Och det är som sagt väldigt kortsiktigt överköpt. Så jag tror vi ska ner någonstans i den här nivån 10.42, eller kanske till och med ner mot den här nivån 10.30 typ. 10.35, 10.30. Innan vi ska upp igen. Men det får vi se vilket det blir. Om vi tittar på, vi ser att vi har en, hade jag för mig, hur har vi? Vi har en bearish starformation i Volvo. Så mycket är lite Feldin över det här, känner jag. Tittar vi Volvo så kan vi konstatera att primärtrenden har vänt upp. Förra gången jag analyserade Volvo var här och då sa jag att vi skulle vara försiktiga, för det kunde bli en uppstuds som vi skulle bevaka. Och det fick vi någon dag senare då. Och nu har vi även fått ett dödskors. Men... vi ser att aktien nu har tagits upp över 200 dagars medelvärde. Vi har en viktig nivå här uppe, vi kan säga från 83 och 75 upp till 85 och 60. Den här nivån är som en vattendelare. Tar sig kursen förbi den här nivån, ja, då har vi indikationer att det är ganska fritt upp till 95 kronors nivån. Eller så att den här nivån återigen punkteras, så ska vi bevaka de här närmaste stödnivåerna för ett positivt omslag. Skulle vi få ett positivt omslag här, så kan vi börja skala in oss igen, eftersom MA200 lutar uppåt. Vi föredrar ju naturligtvis att kursen också ska ligga ovanför MA200, och gärna att det här dödskorset elimineras via ett golden cross framöver, men det kommer ju ta ett tag innan det händer. Däremot om vi nu sitter, och de som har tajmat den här uppgången väl och sitter i köpta positioner, den här bearish engulfing formationen som vi fick igår, den kommer förmodligen att leda till att vi får en inledande rekyl, och det kanske är vettigt att skala ut sig här uppe, kanske skala ut en liten del av positionen, en fjärdedel eller någonting sånt där då, för att sen återigen skala in sig för uppgång här för att få lite bättre avkastning.
Tittar vi på indikatorerna så kan vi konstatera att gummisnodden har vänt ner från extremt höga nivåer, och vi kan konstatera att stokastik är uppe på en nivå och är på väg att lämna en säljsignal uppe på en till och med en högre nivå än vad vi hade i mars 2012 när aktien sen började sin resa neråt då. Och dessutom om vi tittar här, om vi drar en trendkanal, så kan vi konstatera att aktien befinner sig högt upp i trendkanalen. Sannolikheten är alltså stor för att vi får rekyl neråt i Volvo för tillfället här nu då. Tittar vi på vad som händer idag så kan vi konstatera att det är en hel del statistik. Vi kan se att i Sverige så får vi en rapport, Lupe kommer rapportera 7.30. Och vi kan konstatera att en hel del utländska rapporter. Viktigaste siffrorna idag, det är ju helt klart efter Stockholmsbörsens stängning, Feds räntebesked kvartal 8. Vi får även inköpschefsindex, och vi får, det här är också en viktig siffra. Sysselsättningsstatistiken utanför jordbrukssektorn får vi 14 och 15. Den ska vi definitivt hålla koll på. De som jag markerar med stjärna, det känner ni redan till. Det är sånt som jag anser var viktigt. Så där mina vänner, jag har inte så mycket mer tid åt det här just nu. Hoppas att ni får en riktigt bra dag. Det ska jag ha i alla fall. Hej!